Gislaved är vi lite smarta och har snabbare pass. Det får, måste gå mycket vågar fortare. Ja. Snabbare pass. De är på halvdistans. Oj! Ja, nej, slänger in pucken. Remstan står framför mål. Ja. Och då har vi bara slänger in han. Och då sitter den där. Ja, riktigt snyggt. Ja, det, det är precis det där du eftersträvar. Det där vi ska spela. Och vinner Hoffman pucken igen. Och där är han stark. Ja då! Ja då! Ja, det är så fantastiskt bra spelat av Hoffman. Och Ekman vinner returen och Hoffman tar den andra returen och trycker in ett tidigt mål. Och nu har han tre tidiga mål i varje period, Mats. Ja, nu ska vi se om det får någon effekt. Och Gislaved går bort sig. De stöter och det är Wallin. Och då är ju Wallin fri här. Ja. Oj, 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 oj. Det är klassmål. Det här är klassmål! Han kom inte in i det så bra. Ja. Ja, jag väntade på en Wallin som har varit en av planens absolut bästa spelare, ser jag idag. Och då heter han... Nej, han klarar den. Ja. Ja, det är ju fantastiskt snyggt mål. Ja. Men då, ja, var det offside? Ja, ja, jag måste kunna se på en pris. Ja. Ja, var det varit... Jobb, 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 jobb. Ja, det vinner Hoffman. Det är bra! Ja, det är mål! Det ser inte ut långt till. Målbacken ser ingenting. Han ser ingenting och den seglar in i krysset. Ja. Jag tror jag började ropa när Pukken var högt på teckningssidan. Han skulle gå in för han såg ingenting. Och hastighet och stannar upp. Och så drar han målbacken åt höger. Han drar... Det är jag. Så ja. Och det är precis den vi... Ja. Ja, det blev... det visste vi ju om alla redan så... Ja. Det var ingen övra. Ja, de spelar inte heller med stora marginaler. Och Remstam är stark och det är inte Simon Dahl. Remstam har en solo-grej. Åh, han får in pucken också! Victor Wallin! Och det är Remstam show där ute. Så vi ser om vi kan få in någon folk på mål också. Ja, jätteindianare. Ja, jag tror vi behövde 7 chanser på det där igen. Och det är Simon Dahl som gör ett jätteindianare till Johannesson som direkt hittar Hoffman. Och Nettorp kan hämta pucken igen. Du ser, ja, nu kommer Bolurs. Nu går han rakt igenom. Och det gör han sin patenterade. Och det är spikan igen matchen. 5-2. 17-23. Ja, riktigt snyggt mål.